Niklas Burström, Skellefteå. Hemmalaget, här kommer läget för Burström! Jonas Junland, Linköping. Henrik Tömmernes, Frölunda. Och Tömmernes, en karamell! Då ska vi se då, årets back. Niklas Burström, Jonas Junland, Henrik Tömmernes står emellan. Nu ska vi se hur juryn har röstat. Det verkar som att Jonas Junland drar ifrån, jajamensan, Linköpingsbacken. Årets back 2016. Jonas Junland är årets back i SHL 2016. Linköpingssonen är en extremt svårstoppad tvåvägsspelare och har varit en imponerande kraft i LHC-försvaret under säsongen. Och då välkomnar vi in Jonas Junland, som alltså gick hela vägen till årets back. Stort grattis! Välkommen! Linköpingsbackbjässe. Stort grattis! Som inte ska spela VM på grund av någon skada, va? Bra jobbat, Jonas. Tack. Eller jag med skada, menar du? Ja, nej, det var inte så bra jobbat. Nej. Är du skadad eller? Nej, lite halt på det. Ja. Inget VM i alla fall. Nej, det vart inte så. Fick kasta in handduken. Det enda positiva med det är att du kan vara här. Ja, och jag fick gå på semester också. Men du, jag tittar lite på jurysiffrorna. Och en av huvudanledningen till att du vann det här priset, för det var ganska jämnt mellan dig och Niklas Burström, det var alltså de andra kaptenerna, lagkaptenerna i laget, som tyckte att nej, men Junland, han var bäst. Hur tar man emot en sån hyllning? Ja, nej, det är väl roligt, framförallt att det är andra spelare, och sen lagkaptenerna spelar väl ofta en ganska stor roll i alla lag, så att det är väl en härlig känsla att det är de som avgjorde i sådana fall. Många har ju gett sådana här motiveringar också. Så är en motivering från jurymedlem. Jonas Junland är en toppback i serien i alla spelformer. Stark i powerplay, stark i boxplay, leder Linköpings försvar, ovärderlig för klubben. Vad tycker du själv i dina främsta egenskaper? Det var mycket. Det lät ju bra. Ja. Jag tycker att det blir en bättre tvåvägsback, och jag tycker att det är det som har saknats lite i mitt spel tidigare. Så att, jag är mycket nöjd över att kunna bli starkare defensivt, och framförallt med boxplay, något jag tycker har blivit riktigt, riktigt bra tillsammans med Daniel Rahimi. Så att, det är väl det som jag känner är det som har gjort att jag har kunnat bidra till LHC varje kväll. Nu drar kosan ner till Schweiz och Lausanne, va? Ja, precis. Ja. Vad är för tankar kring att åka ner dit? Nej, inte så jättemycket mer. Det är en väldigt bra liga. Jag känner att jag behöver ett miljöombyte. Det är ibland farligt att bli kvar i samma skor för länge. Man kan känna sig lite bekväm. Jag är väldigt tacksam. Jag kom hem till LHC skadad efter några tuffa år, men jag får sparken i KL. Jag är oerhört tacksam att LHC tog hem mig och gav mig chansen att spela och utvecklas i lugn och ro. Där jag kunde bygga upp min kropp och min självförtroende igen. Nu känner jag att jag behöver miljöombytet för att kunna prestera bättre. Du var ju 2 år, va, i Nordamerika, i St. Louis Blues organisation. Ja, jag har varit runt lite. Ja. Jag var Judas Junland i Färjestad 2 år också. Ja. Ja, de var irriterade på det där, ja. Ja, det har varit lite lustiga känslor där. Och sen varit i Ryssland och Finland en sväng. Inga tankar på att åka tillbaka, eller har det funnits? Nej, inte direkt, utan jag har familj nu också, och då känns Schweiz som ett bra alternativ om man inte vill spela hemma i Linköping för tillfället. Mm. Kör du hårt med Twitter, eller? Jag har inte Twitter. Nej, du har inte det. Men jag vet vad Facebook är. Ja. Det är en bra bild. Ja, vi hade fått in en tweet. Ja, det var bra. Det här kan inte vara Jonas Junland. Hashtag skägg. Det har pratats mycket om ditt skägg. Det är ovant när du inte har skägg, helt enkelt. Ja, jag trivs i skägg. Kanske inte så långt som det blir alla gånger, men det är... Ett tag tänkte jag raka innan sista match mot Växjö, sen var det som gjorde skillnaden, men sen fick det bli kvar året ut. Men jag tror det är färdigt med det. Kanske om jag kommer hem till SHL och LHC i framtiden, så kanske skägget kommer tillbaka, men det känns som att det är en grej jag gör hemma. Du, hur högt upp i prishyllan kommer du lägga det priset? Ja, det blir väl högst upp på personliga, för jag har väl inte vunnit något sånt där jättebra personligt pris tidigare. Så att, väldigt ödmjuk och stolt att ta emot det här priset, men jag hade ju hellre tagit ett SM-guld med laget. Grattis återigen. Tack. Mm.